Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Det är dags faktiskt för lunch. Vi har bara haft en lugn och skön förmiddag och vi båda somnade faktiskt en stund nyss. Eller jag somnade med Alice på hennes lilla sovstund. Och det var väldigt behövligt för att jag satt och jobbade väldigt sent igår kväll och fick 4 videos redigerade. Jag har legat lite back den här veckan och... Ja, man kom på lite idéer till bloggen och sådär som jag ska sätta mig och göra lite senare idag. Men nu har jag plockat fram för jag tänker att vi ska göra lite pannkakor som även Alice kan äta. Jag tycker faktiskt att de smakar precis likadant som med vanlig mjölk liksom. Så att prova det med havremjölk istället för mjölk, ni kommer knappt känna skillnad. Kan jag garantera. Plus att jag har upptäckt att Alice faktiskt kan äta... Det här flytande margarinet och det är mycket mycket billigare än det mjölkfria så att det här funkar lika bra. Jag kan tycka att den här smakar lite mer åt det oljiga hållet men den funkar jättebra den med och är typ halva priset. Kanske inte halva priset men ungefär. Så vi ska göra lite pannkaka. Sen så är jag jättetaggad på att faktiskt börja använda klänningar redan nu. Inte så här jättekorta klänningar utan lite så här 3/4-långa klänningar. Men då har ju jag tänkt att man kanske inte bara kan vara barbent utan jag behöver faktiskt åka och köpa såna här jättetunna och typ beige hudfärgade strumpbyxor. Ni vet säkert vad jag syftar på. Och det hade jag tänkt att vi skulle åka och köpa så att jag kan ha klänning idag. För det är ändå fint väder och det är ändå liksom mitten av maj så att nu är det liksom dags känner jag. Så det ska vi göra. Sen ska vi hem till mina föräldrar på eftermiddagen tillsammans med resten av familjen. Och ni ska även få se jättefina kläder ifrån Bubble Room. Och det kan ju ingen missa. Ni kommer bli superglada för jag är så glad. Och det är bland annat en klänning därifrån som jag ska använda idag tänkte jag. Sen tänker jag att vi tar resten under vloggens gång. Ni vet, ni kan det här vid det här laget. Så om du har hittat in på kanalen nyligen så hälsar jag dig så mycket välkommen. Och jag är så glad att du har kikat in här. Ja, glöm inte att prenumerera så börjar vi med lite pannkakor. Locka håret och Alice har precis borstat sitt hår så det är jättefluffigt och står åt lite olika håll och kanter men så får det se ut. Så det måste ha en tofs sen. Där. Ja, en tofs. Där har man tofsen. Det här är din snutte. Alice ska ju sova om typ en och en halv timme och det har precis börjat regna ute så jag känner mig inte jättetaggad på att åka innan hon ska sova. Så därför tänker jag att vi tar lite fika innan, jag gör lite kaffe, kanske tar mazarin, Alice kan få en kaka. Ja, det hörde du. Kaka! Ja, klart du ska få en kaka. Det är ändå lördag. Ja. Ja, och sen så ska vi åka på jakt efter strumpbyxor. Jag vet att det finns ju oftast på typ såhär Coop och Ica Maxi och sådana ställen. Men så tänker jag att då kanske man inte får lika rejäla som om man åker till typ Lindex. Så vi får se hur mycket tid vi kommer ha och vad mitt tålamod och Alice humör kommer tillåta oss att göra. Kan jag få en puss? Åh, du är snäll! Kan jag få en till puss? Åh, goding! Åh, du är snäll! En till! 4 pussar! Ja! I get so caught up in the middle thinking of drowning in his blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down. Vi har kommit till P-huset. Alice har inte sovit än. Men jag tänker att vi åker bara till Lindex lite snabbt. Springer in, köper ett par strumpbyxor. Springer ut, åker hem. Hon får sova. Och sen så hoppas vi att vi kan få komma till honom efter det.
I och med att vi bara ska springa in så tog jag Alice på höften. Så vi får hoppas att hon inte bara krånglar in i affären. Men det är verkligen precis innanför entrén i det här superlilla köpcentret. Så att jag hoppas att det inte är mycket folk, att det inte är någon kö. Att jag bara hittar direkt vad jag ska ha, att det finns. Så kan vi bara springa ut sen. Vi är hemma och det blev inte de som jag filmade, utan det blev såna här. Nu har Alice lekt med de här lite i bilen. Men då fick man alltså 5 stycken för 79 kronor. Sen hade jag en rabattcheck på 25 kronor. Så att väldigt, väldigt bra pris, väldigt bra kap. Nu har jag även 5 stycken och det kan vara bra när man har barn. För att jag annars hade köpt ett par för samma pris. Och då känner jag att då gör inte någonting om de går sönder liksom. Alltså det här är nya grejen. Hon står alltid och håller händerna sådär. Ha? Varför gör du det? Nu har jag i alla fall så att jag kan ha på mig lite mer klänning och sådär. Även om inte sommaren är här helt. Sen ibland typ en sommarkväll kan det vara skönt att ha sådana där på sig också. Nej men titta vad tokigt det blev nu. Uh-huh. Ja. Ja. Uh-huh. Ja, har inte sönder dem där? Ja. Uh-huh. Nej. Så jag tänker att nu ska jag visa er lite kläder som ni ser att jag har hängt upp där bakom från Bubble Room. Så den här delen av videon är faktiskt i samarbete med Bubble Room. Eller den är sponsrad av Bubble Room ska jag säga, för jag får inte betalt för det här. Men jag har fått hem kläder av dem som jag ska kunna använda till mina bilder och sådana grejer. Inte bara så här som ett kul inslag i vloggen kan jag ju bara visa lite så här sommarplagg helt enkelt. Men för att vara övertygad, det är inget samarbete i den här videon, utan jag har gjort ett samarbete med dem på Instagram, men det är sponsrade kläder så att det inte blir något fel med allt ni vet, lagar och regler och bla bla bla. Så vi sätter igång med en liten vanlig haul, ni vet så här, som jag kan göra ibland. Jag hade jättemånga såna här efter att jag var i London för något år sedan. För då köpte jag på mig jättemånga på Primark. Och tror det eller ej, men Primarks såna här är de absolut bästa jag någonsin har ägt. Jag tror att Lindex säkert också kommer vara ganska bra. Men jag minns hur bra de från Primark var. Och jag var så chockad, för då köpte man typ ett så här 5-pack för typ inga pengar alls. Så åker ni till London eller någonstans där det finns Primark, köp på er. Vill du leka med den här? Ja, ja, varsågod. Det här skåpet är redan kaos, så jag tänker att jag fortsätter, så får jag ta tag i det här någon annan dag. Det är liksom lite blandat här. Det är BH, det är en kofta, det är lite träningskläder, underställ, bälten. Det är en baddräkt där inne. Sen är det svarta sådana här, för det har jag ganska gott om. Och sen nu de där, så att det här får vi ordna en annan dag. Typ lite så här organiserat kaos ändå skulle jag säga. Vill du ha en klämmis, Alice? Ja, kom då. Nu när vi var på Lindex så såg jag att det var så mycket fina grejer på barnavdelningen. Och jag hade liksom inte tänkt att jag skulle gå runt och shoppa. Men på måndag ska vi faktiskt dit där jag var idag. Så att då tänker jag att jag kan kika lite då vad jag kanske skulle vilja ha. Plus att sen så tömde jag bilen på nappar. Alltså wow vad nappar är. Jag tror att Alice har haft nappar när hon suttit i bilstolen. Sen har hon typ kastat dem i bilen. Så jag hittade så mycket nappar. Ja, inte då. Man får inte kasta. Så att jag tömde bilen på nappar. Så jag håller på att koka massa nappar nu. Så. Nej, nej, nej. Inte så. Ja. Oj, vad kladdig det blev. Ska vi torka händerna? Ja. Ja. Har ni 3 av grejerna. Så kul med lite färg. Jag har inte varit den som har färg, men nu så äntligen. Jag tänkte prova kläderna nu, så jag tänkte att jag ska snabbspola det, så får ni se lite hur de ser ut, hur de sitter och lite sådär. Nej, nej, nej. Out of the fire, we stumble and fall.
Där ska den vara. Vad duktig du är. Ja, det var de plaggen jag hade att visa upp. Nu ska vi i alla fall gå ut med soporna och sen ska vi åka till mina föräldrar i tanken. Jag ser på himlen att den är typ supersvart lite längre bort, så det känns som att det kanske ska bli åska eller någonting. Så jag tänker att vi skyndar oss så att vi hinner in i bilen och förhoppningsvis hinner hela vägen dit innan det kommer åska och oväder och regn och allt som kanske väntar. Vi får se. Jag ska bara ta ett varv i lägenheten som jag brukar göra och kolla så att allt är avstängt och sådär, för att jag vet inte, jag tar för mig när jag har åkt sen att nej men gud, kanske inte allt var avstängt och så här. Ni vet, man tänker ju, övertänker. Den här lilla damen somnade aldrig, så att hon är lite gnällig, men hon sov ändå 2 timmar på förmiddagen, så jag tänker att det går nog ganska bra. Jag älskar den här klänningen. Den är så här ribbat material som jag älskar, så att det är typ en mjukisklänning. Så det känns inte som att man har klänning på sig. Men den här längden har jag aldrig haft förut. Men jag diggar det. Alltså jag verkligen diggar det. Det var jätteskönt. Smart som man är så lämnade jag skötväskan i bilen. Alltså jag menar inte att jag är ironisk nu, utan jag var faktiskt smart. För då slipper jag bära på massor. Tack! Varsågod! Där! Där är jag! Där! Vilket känns otroligt skönt, för då behöver vi inte se ut som packåsen när jag går liksom. Så vi åker dit, vi får se hur mycket jag vloggar. Jag tänker att jag kanske får lite klipp från kvällen och sådär. Two of your hearts is not alive. I will put out.